Varsågod, Havets hus. Ja, tack så mycket för att vi fick komma hit, vill jag börja med. Jättetrevligt att vara här. Jag har inte varit här förut heller. Och jag kommer då från Havets hus och med mig är Roger som sitter där. Juhu. Bakom är Helle. Vi är inte full styrka här utan vi har några som är lämnade kvar och sköta akvariet hemma då. Havets hus genomgår nu en stor förändring. Och jag började jobba i augusti, så jag kommer hit till Havets hus precis i den här förändringen. Så det är en spännande tid för mig då, men också för de som har jobbat här tidigare. Det här visionsarbetet då kallar vi för Havets hus 2.0. Det kanske har funnits en 1.0 tidigare, vad vet jag. Men i alla fall, det här är 2.0. Och den här presentationen kallar jag för ett akvarium i förändring. Så här ligger det. Havets hus, det här är själva byggnaden och det ligger i mynningen av Gullmarsfjorden som är ytterst på Gullmarsfjorden, så vi har kontakt med både fjordvattnet och det är det som vi tar in i akvariet på 32 meters djup, så det är ganska salt och så, relativt kallt. Och sen har vi kontakt med ytterdelen av kustbandet också, så att det ligger precis i mynningen av fjorden. Det ligger mitt i stan i Lysekil. Som ni ser, en attraktiv plats för sommarturismen, så det kommer mycket folk dit. Och vi vill ju locka in dem här i akvariet då. Och här är en bra sommardag, folk sitter och hänger utanför. Och hur trevligt som helst. Och vi har en stor veranda här ovanför med ett café. Det lockar mycket folk också. Så har vi ett hus idag då. Vi har ungefär 80 000 besökare per år. Vi har cirka 40 stycken habitat och artakvarier. Inte så där jättestora akvarier som ni har här, utan det är lite mindre. Artakvarierna, det kanske är lite gammalmodigt, men det är bra för studenter och skolor som kommer och ser olika arter. Och habitatakvarierna är ju lite mer spektakulära och där trivs ju också organismerna bättre. Det är just Västerhavet som är representerat i våra akvarier och så tänker vi ha det framöver också. Eventuellt blir det några representanter för kanske Östersjön eller något Medelhavs eller något sånt där. Men fokus kommer absolut vara på Västerhavet. Inträde är det som är huvudintäkt. Det här är alltså ett bolag som drivs. Och det är en ekonomiskt sund verksamhet. Det här är det vi får in pengar på. Det är besökare, skolklasser, olika grupper, guidningar, vi har dagsprogram. Som är väldigt populära. Strandskolor, lägverksamhet ihop med andra. Nordens Ark som är en annan djurpark då. Vi har praktikanter och vi har en butik som vi säljer grejer. Vi har en konferenslokal som bokas av det lokala näringsidgare och sådant. Den är ganska liten men det är någonting som vi vill bygga ut då. Vi har ett lekrum i akvariet som är väldigt populärt. Det kommer folk varje helg och dumpar sina barn så får de leka av sig. Och vi har en minigolf utanför, alldeles nedanför akvariet då. Och sen så har vi själva akvariet naturligtvis som är den största attraktionen då. Så här är en bild från kaféet man ser utöver Gullmarsfjorden. Och här är ett dykplats. Här som vi samarbetar med dem och tvärs över fjorden på andra sidan ligger Kristineberg där Bengt bland annat ifrån och jag jobbar en dag i veckan. Så det är alltså, vi har närheten till lokala aktörer men även till forskningsstationer och alldeles till på andra sidan här så finns det SLU Aqua som har fiskeribiologisk forskning. Så det finns stor potential till att jobba mer med dem för att lyfta fram det maritima. Några grejer som vi kanske inte tjänar pengar på direkt men som förmodligen ger indirekt inkomster är att vi har bevarandeprogram för småfläckig rödhaj. Så vi föder alltså upp och släpper ut hajar varje år och det är något som är väldigt, väldigt roligt och har vi väldigt stolt över. Det här når rubriker runt hela världen när detta sker och det är alldeles fullt på med folk på kajen och det är tv och radio och alltihopa. Väldigt trevligt. Alla är glada. Vi har även turistinformation så att turistbyrån ligger inne i akvariet och samarbetar med hotell och sånt, lokala aktörer då.
Vi har Facebook och allt det här vanliga elektronisk informationsverksamhet för att nå ut via hemsidan. Och så som jag sa, vi att vi har samarbete med lokala aktörer och företag. Vi har en hel del externa evenemang, vi åker runt på mässor och sånt. Men det är framförallt det här som vi tjänar pengar på då. Året runt på Havets hus då, på sommaren så är det ungefär 2000 besökare per år. Det blir lite trångt och lite dålig luft och så i akvariet. På hösten så är det mer skolklasser och grupper. På vintern där vi är nu så är det reparation och planering. Och våren så blir det insamlingar. Vi åker ut och hämtar nya djur och så där. Och så är det vidare planering. På sommaren ser det ut så här. Här är min företrädare Emma Norén som jag har tagit över hennes jobb. Hon är nu i riksdagen och ja, för Miljöpartiet. Vi är väldigt stolta över det också. Men så här kan det vara en bra sommardag. Det här är i samband med hajsläppet då, att vi släpper ut de här hajarna som vi har fått upp. Och så här kan det då se ut. Lika fin dag, men under hösten eller vintern eller våren. Där det inte är lika mycket besökare utan folk jobbar och går i skolan och så. Så det här är ett litet problem då. Det är jättemycket folk på somrarna, men det är tämligen tomt på vintern. Och om det är väldigt soligt ute så är det ju färre besökare, för då är de ute och badar och så. Så att vi blir glada om det är regnigt, för då får vi mycket besökare. Så är det. Ni har säkert liknande problem om man säger och ser då. Så att när Havets hus började 1993 så var det en nyhet, mycket besökare som kom. Och sen droppade det redan efterföljande år, och det är en, ja, en lite tråkig trendkurva här. Så att det här ser faktiskt lite bättre ut. Det kom några till besökare här. Men annars är ju trenden liksom sämre. Så att de kom på det att de måste göra någonting. Även om det har varit utvecklingsarbete under här. Man byggt till lite nya grejer och nya utställningar och sådär. Så det är ändå en någonting drastiskt var tvungen att ske då. Så då har de... här är problemet då. Akvariet börjar bli lite gammalt, det läcker lite här och där. Det är lite omodernt och det är repor på glas och sådana saker. Vi har behov av jämnare spridning av besökarna över säsong. Så att det inte blir jätteknökfullt på somrarna och mer tomt på vintern. Det är sjunkande besökssiffror överlag, så att vi måste fundera på det då. Och vi behöver dra in pengar. Det går liksom på gränsen i år nu då. Havets hus behöver förnyas och förändras. Nu har de jobbat flera år med ett visionsarbete, och målet är då att vi ska vara ledande avseende kunskapsbildning om havet med fokus på Västerhavet. Vi ska erbjuda upplevelsebaserad inlärning där man ska se, höra, känna, skapa, smaka. Och inte bara titta. Ha roligt tillsammans, och det gäller inte bara personalen då, att vi ska ha kul, utan även besökare. Vi ska göra mer ihop då. Men vi naturligtvis ska genomföra förbättringar för personalen så att de får bättre kontor och sådana saker. Och jobba mer också på personalutveckling så vi utvecklas i våra yrken. Vi ska ständigt utvecklas, mer flexibilitet i akvariet. Det är lite statiskt som det är idag. Mer kontakt med verkligheten, utbyte och så. Inspireras och lära av forskningen. Tätare kontakt med universitet och del i forskningsprojekt vill vi göra. Så här är, vi har haft en konsult som varit och tittat på vår verksamhet och gjort upp en liten modell här. Så det blåa är var Havets hus är idag, och då har de identifierat vart vi kan röra oss. Och att ha besökarna bli mer delaktiga är ett spår som vi vill utveckla med citizen science delar. Och koppla samman forskning i allmänhet. I och med att vi har då universitetet som ligger så nära, med SLU Aqua som jobbar med fiskeriforskning, och vi har Kristineberg alldeles tvärs över fjorden, och vi har Klubban, en annan marinstation. Gullmarsfjorden är ett speciellt habitat som gör att det är mycket artrikt där, och det är skyddat område. Så det har lockat forskare i alla tider, i alla fall 100 år tillbaka till just den miljön. Och det här gör ju också att när vi lär oss mer så kan vi vara mer aktiva inom kunskapsspridningen. Så det här liksom hänger ihop de här bitarna. Och då kan vi engagera människor bortom platsen i tid och rum. Så här kan man ju utveckla då vår hemsida, Facebook och andra
man kan ha kameror nere i akvariet så man kan visa liksom, så att det sprider runt då. Sen kan vi inte ha kanske några jättestora hajar och sånt där. Vi har inte de lokalerna, den kapaciteten heller för att bygga på det sättet. Så att det är lite begränsat, men kanske lite grann ändå. Så, den biten lämnar vi då till Emma som hon får sköta i riksdagen. Ska vi se här. Så. Nya flöden och samband. Vi har skissat på hur besökarna rör sig i akvariet. Sett att det blir lite knökfullt i entrén. Det blir trångt där och sen så behöver vi liksom jobba på flödet i lokalerna på sommaren. Så det blir lite för trångt med folk på sommaren och så är det lite för lite folk resten av året då. Så det är någonting som de har jobbat på och tittat då på flödet. Och så har vi tagit fram ritningar nu. Och alldeles här innan jul så blev det faktiskt beslutat, eller runt jul, att vi, det här projektet kommer att gå igenom. Vi har fått finansiering och allting, så det blir av då. Så att våren 2017 så kommer det öppna ett nytt akvarium. Så nu är det en period med upphandlingar och ja, titta på ritningarna i detalj och vilka akvarier vi vill ha, vilka habitat vi vill ha och så. Och ta in aktörer, belysning, en sak kanske. Så här är ritningarna som det ser ut som vi vill bygga då. Och vi utgår från de befintliga lokalerna. Och sen så bygger vi ut de här delarna, blir nya. Och man kommer komma in här och så blir det butik och turistbyrå kommer vara i bottenplan. Och sen så kommer man in i det grunda området. Vi kommer att ha klapptank, för det är ett av våra bästa akvarium som vi har kvar. Så det kommer vi ha här. Och sen så går vi... kan man gå in i ett auditorium som är fristående. För det har vi sett också att nu är det inte fristående för andra. Och det är gardiner istället. Och det är ljudmässigt blir inte riktigt bra när man har presentationer. Och det är mycket besökare som stör och så. Så att det här kommer bli mycket bättre. Att man kan stänga av, det blir lite proffsigare. Så att vi går från det grunda och sen in i de djupa området. Och det är den det är så som vi vill att besökarna ska röra sig. Här hade vi då ett auditorium idag och lekrum, utställningslokal och ett stort cylinderakvarium. Och vi vill nu ha ett stort akvarium här istället. Och då behöver vi påla och göra om lite grann under. Men det är vår ambition då som vi skissar på, ett lite större akvarium här i. Så ser det ut. Och... en våning upp så kommer det bli lektionssal för klasser som vi inte har haft hittills, men vi känner att vi har behov av det och möjlighet. Även konferensrum som har varit väldigt de har varit mycket bokningar på det, så att det konceptet vi vill utveckla. Akvarieteknikerna som nu sitter nere i akvariet, de får inte sådär jättemycket ljus på sig. De är inte så solbrända som vi vill ha det. Utan vi får upp dem i övre plan så att det blir bättre miljö för alla som jobbar också. Det här utrymmet är kafeterian. Det kommer att byggas ut så vi får en jättefin terrass. Och vi kommer att ha en lite överbyggnad på... lite tak på utsidan av kafeterian så man kanske kan ha konserter och sånt framöver i framtiden. Det är också lite begränsat nu, men det är många som vill komma dit och spela och sånt där. Och det är klart att det är schysst att sitta här på sommarkvällarna och lyssna på god musik. Så det vill vi ha. Så. Sovets hus 2.0, vart vill vi gå? Jo, vi vill ha ett tydligare pedagogiskt koncept från det grunda till det djupa. Vi vill ha bättre flöden av besökare och på vattnet. Stort akvarium med stora fiskar vill vi ha. Inga läckande akvarier. Vi har några som läcker. Ja, ni säkert också. Jag har sett att det läcker lite här också. inte imma på glas vill vi inte ha. Det har vi några sådär på sommaren. Immar igen. Och inte reper heller. Nya pumpar behöver vi. Kylsystem och rör. De senaste somrarna så har det blivit lite för varmt. Även om det är ett japp. Imma. Kondens. Att på 32 meters djup på sommaren så är det 18 grader i vattnet och det är för varmt för torsken. De mår inte riktigt bra där. Så vi behöver jobba på kylsystem eller ta in vatten från djupare så vi får bättre temperatur under sommaren i akvarierna.
för att fiskarna ska må bra. Inne i klimatet, det kan bli lite, inte syrebrist, men lite för lite syre i akvariet under sommaren när det är mycket besökare. Och vi vill inte ha folk som svimmar och sådär. Så att det är också bättre ventilation och sånt för att jobba på. Bättre flexibilitet mellan permanenta och varierande akvarier. Så att besökarna kan vara delaktiga. Vi kan ha skolklasser som visar deras projekt och sådana saker. Vi kommer att ha lektionssal, verkstad, ett auditorium för sig. Mer guidning bakom kulisserna. Möjliggöra det och jobba på det. Fler hajakvarier. Vi vill ha född upp, utveckla vårt bevarande projekt. Ett labb ska vi ha och kontor för personal. Högt i tak. Det är faktiskt lite för lågt så att vissa av våra anställda får då gå huka när de ska preparera maten. Och så kan vi inte ha, utan vi ska ha högt i tak på större restaurang och så. Så att, så kommer det bli. Och här är lite ritningar som vår arkitekt som är med i projektet tagit fram. Då. Så det kommer bli vitt, ljust och fint. Det är inte riktigt, ni får komma och titta på det när det är färdigt. Men lite grann idéer och visioner av hur vi vill ha det liksom, upplevelsemässigt. Och som idag då så har vi det mesta, det här är dagens intäkter då, men med hjälp av vårt visionsarbete och de lokalerna vi utvecklar då, så hoppas vi kunna få in mer intäkter från bredare håll också, sprida besökarna, sprida aktiviteterna över året då. Och det här är Maria Jämting, vår vd, som har jobbat jättemycket med att ta fram den här visionen ihop med konsulter och arkitekter. Så ser hon ut. Så vill jag bara avsluta med att vi har det här bevarande projektet för småfläckig rödhaj. Heter den? Yes! Jag säger att fel om det. Och sen har vi då knaggrocka. Och de här sätter vi ut då. Så vi har ägg som kläcker och det är jätteroligt. De är hemsöta när de kommer ut. Och de trivs bra och så. Och vi ska också köra igång det här med knaggrocka, ska vi försöka. För att det här ska bli riktigt bra så behöver vi göra genetik på våra hajar och rockorna. Så att se dels de naturliga populationerna, hur de ser ut utmed kusten och i olika akvarier. Och på de föräldrarna som vi använder i avelsprogrammen. Så vi vill faktiskt ha hjälp av er i detta projektet. Och alla som bidrar får vara med. Vi vill ta genetik på hajarna och de rockorna som finns här ute efter kusten för att se var våra individer hamnar någonstans i de populationerna som finns här. Man känner inte till så mycket av de här arterna heller, så att det är bra att veta om populationerna är små eller om det är, om de är större. När vi märker de här också, för det gör man när man släpper ut dem, så sätter man en liten grön tagg på. Så kan man följa vid återfångst hur långt de har vandrat och vilket djup de lever på. Så det är också värdefull information. Så att, det här vill vi gärna samarbeta med er med. Ni som har knaggrockor och småfläckar röda i era akvarier. Förutsatt att ni vet var de kommer ifrån också. Då. Och därmed är jag färdig, så har ni några frågor? Kan man skicka kod till er? Ja, vi håller på med pilotförsök här i samarbete med Sjöfartsmuseet i Göteborg som ska göra lite pilottester först. Hur mycket, om vi kan ta vattenprov eller om vi behöver topsa lite grann på utsidan på fiskarna eller så. För att få den mängd DNA som vi behöver. Så att vi är inte riktigt färdiga än med hur provtagningsförfarandet ska gå till. Men när det är klart så skickar jag gärna ut information. Jag kan också skicka ut lite kit med det ni behöver för att provta. Och så kan ni skicka de proverna till oss sen. Strålande, Helene. Tusen tack.